Tjenare! Hallå! Välkommen till en, ja, Let's Play eller vad man ska kalla det. I det här avsnittet hade jag tänkt att hjälpa Dilla att questa. Så, ja. Var tog vi vägen? Där. Vad ska vi göra då? Vad går va? Åh nej. Och sen går vänta på mig. Ja, jo, jag är snabbare. Hur känns det att vara så? Va? Är det? Kolla, kolla, det står Richflow-fältet. Kolla så här, kolla. Jag tror att jag väntar. Jag står bara i 10. Eller? Ah, ja. Vad ska vi göra då? Du måste berätta lite. Och prata högt. Vad ska vi göra på questen nu då? Vi ska hitta den här. Och ska du ta den här hogger? Eller hogger eller? Ja, hogger. Ja, den här. Den här. Har du tagit questen? Jag har gjort 50 questen. Jag vet, jag såg. Achievement get. Där har vi samma skylt fast bara nere vid vägen. Du kommer säkert... Förlåt. Ursäkta. Oh, jäklar. Nej, men... Vad ska du göra? Nej, okej. Jag vill inte se mina nya böcker. Men alla är döda. Alltså, går det bra, eller? Hallå, du har inte ens invitat mig till gruppen. Lull. Där gjorde du saker mycket, vet du. Man mountar upp hela tiden. Så. Va? Kommer alltid vara snabbare än dig. Jo, för du kommer sluta köpa på det här accounten, det lovar jag. Alltså inte sluta köpa på accounten, men du på den där gubben. Du kommer sluta på det viset. Jag hatar det. Av en konstig anledning. Och kolla vad lätt det kommer vara för mig att döda den nu. Kolla, kolla, kötta ner honom. Kötta död. Det skulle ta 50 år för det är lätt att döda den där, om det inte går för mig. Like a boss. Men ta det lugnt. Jag vet inte. Mount. Jag vill ta den här med. Boom. Han tar upp. Han springer. Eller jag springer 60 och du springer i 25.
Vad ska vi ha här borta? Nej, men questen skulle väl lämna där uppe? Va? Åh! Fan. Latmask. Ja, men och! Stanna där. Och för att typ för att komma till Rille så flög jag från jo här till hit. Va? Ja, men jag springer, jag var tvungen att stanna för att visa hur jag flög för att komma till dig och hjälpa dig att questa bara för att du suger och behöver hjälp. Men ska vi tillbaks nu? Ja, men vad fan? Ja, jag märker det. Ja, jag vet, men du behöver ju inte. Du kunde ju bett mig att stanna. Du kommer säkert börja bråka med dem här. Jag kan lova dig. Ja, ser du? Spindel, spindel, spindel. Nej, men håll på att försöka. Åh, herregud. Bråk med den här. Men ska... Åh! Du behöver inte prutta nu. Du kan ju se åt dem med att du drar. Ska inte du göra sniper-saker nu? Nej. Vad fan? Jag vet inte. Det är nog var det nära. Men... Ursäkta om ni hör det där, men... Ni vet. Det är han. Det är han. Det är han. It's a bloodbath when we have returned. They have been murdered. Give the body temperature. It's say they have been dead for more than 6 hours. Blablabla. Och nu ska han gå och snacka med massa såna här. Hallå, betalar de alltid? Men åh, herregud. Betalar de? Så, nu är du klar. Ja, jag tror hon lämnade så här. Mantar upp. Ja, men... Åh! Varför pass nu då? Det... Är det såna här då? Grisar? Gnoll? Nej. Du sa gnoll. Nej, du sa gnoll. Då sa jag grisarna. Och då sa du ja. Och då gick jag fram där grisarna. Och då sa jag nej, inte gris, helvete. Men först är med, säger jag till mig att jag ska döda grisarna. Och sen säger jag att jag inte ska göra. Kan du bestämma dig någon? Ja, men åh! Jag vill döda mer. Tjoho! Åh, inte Murloc. Åh, så fucking...
I just hate this fucking guys. Men åh. Jag vet inte varför jag kollar på dem där. Det är det mer som försöker tala, va? Men oj, jag vill fortsätta döda, det är så roligt. Sen kör jag Daniel. Se till när du är färdig med hjälpen. Va? Jag kommer inte rekorda till dess. Bra. Va? Det ska ju ta år för det att levla, alltså. Det ska jag säga. Nej, nämligen så att Rickard, han är så mycket bättre än mig på det. Så mycket. Så mycket. Ja. Och jag är liksom så här guest. Noobtube. Noobtube. Det är typ, jag säger det hela tiden. Eller jag gjorde det förut. När jag var en jävla... Vad var det där? Tog jag den där nu? Varför har jag en pilbåge? Tjoho! Så fort du ber mig döda den, åh, så trycker jag på fel. Det är en varg som springer efter dig. Det är en varg som springer efter dig. Oj, jag har inte gjort något här. Så. Du ska ju tjuvlyssna på dem där bakom huset, eller hur? Jo. Nej, men sen. Vilken level är du? Är du på level 11? Åh. Ska jag? Är det ett uppdrag? Jag ska få en sån tag. Men då måste du följa med. Hittar ni? Där. Wow! Och sen en av höger. Där är en varg. I slutet sen kan vi köra duell då. Får vi se när jag äsar upp på dig. Åh, så är det jag som måste öppna den där. Den där kan inte du öppna. Kan du? Är du färdig? Då skruvar jag på dem då. Mountar upp och springer iväg och akta ryggen. Jag behöver inte jaga mig. Nej, jag sprang mellan benen på mig. Hur många ska vi döda? You take no candle. Eller säger candle, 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 ditt namn.
Kan. Nej, jag vet inte fan. Ja, här blir det rensat. Det står bara. Vart tog du då? Vart är det? Sitter på morgon. Va? Jag sitter på morgon. Just det. Jag måste dra. Ja, de är där för dig. Ja, då ska vi se. Aha, jag har bra pengar. Vänta, vart är fettet? Där. Bakom dig. Jag svälter. Gissa vad jag gör. Okej, i chatten ska ni gissa vad det är jag håller på med mot ett fetto som ni inte ser. Just det. Han börjar bli kåt nu. Var är flickan då? Här. Där. Du står bakom mig. Men jag har ingen penis. Nej, kanske. Jag vet inte. Dvärgar kanske inte har penis. Kan du byta vinkel? Vad går du att ta? Går du att döda vad? Men vart är de? Den där och överallt. Och den där. Köper ni honom. Bam! Men... ja. Ja. Kaj. Okej. Åh, ska du bara döda dem eller vadå? Ja, 8 till finns de här ute. 8 till? Hur många skulle du döda? 12. Har vi bara döda 4? Åh, och du säger att jag har inte många. Men nu då? Hur många ska vi döda till? Om jag tar den nere, den nere. Det ska vara precis den här. Och den tog jag också. Det är också fan. Vadå, så du skulle egentligen få mer XP om du skulle gjort det själv? Ja, så. Åh! Vem kommer först? Jag tar din monster. Jag tar min monster. Då vinner du. Mm. Jo. Ja, jag gör väl det då. Jaha! Jag vann! Jaha! Just det, känn på den kissen. Och ja, känn på den. Jag har skissat filmat till alla dem. Men... ja. Ställ dig bredvid mig. Ställ dig bredvid mig, vad fan är problemet? Herregud. Så. Hej då. Där står. Vad då? Ja, jo.